Det kommer att röra sig om cirka 5 mil då, ut till Camp Nobby. Nu ska vi se, nu sitter du och drar upp färdvägen väldigt tydligt här. Ja, det här är fågelvägen, men det kommer inte diffa så jävla mycket ändå. Alltså från från New York till Blairstown. Ja, precis. Cirka 5 mil. Cirka 5, det är faktiskt närmare man tror. 5 mil är det då till Blairstown, där fredag den 13:e filmen har utspelat sig. Eller framförallt Camp Novabosco, som då är det här Boy Scout-lägret. Som vi läste här tidigare, att man får egentligen inte besöka det campet hur som helst. Nej, de har lite regler, men vi ska försöka komma runt då. Man kan, vi kan trixa lite grann och se vad som händer. Om inte annat så är det ju kul, om man då, som vi är filmnördar, att ändå besöka det lilla samhället där fredag den 13:e spelades in. Så det ska vi göra så första anhalt då. Första dagen helt enkelt. Och kanske om vi hinner även dra oss ner. Så då drar vi ner hit till Lancaster, till någonstans i det här området. Då snackar vi 15 mil ungefär. 15 mil ner till Amish-folket. Ja. Det är här de huserar i hela det här området. Och de vill vi ju självklart frottera oss med. Vi är ju fascinerade av deras kultur. Vi har ju till exempel sett den här filmen. Vad heter den? Var det Road Trip? Eller var det nej, men alltså den här filmen av M. Night Shyamalan. Just det, The Village. The Village? Ja, det är klart. Har man ju sett. Det är lite så jag föreställer mig. Det är precis så du föreställer dig att det ska vara. Ja, precis. Så att det vill vi ju uppleva. Och kanske även sova över där första natten. Ja, det finns ju en 15-tal Motel 6 i det här området. Så det kommer inte att vara någon brist på sovplats. Du har alltså redan kollat upp det. Det finns 15 stycken till och med. Motel 6 är alltså då den här, en motellkedja som är väldigt vanlig, som vi kommer att förmodligen besöka frekvent. Exakt. Det var ju dessutom några rabatter via motormännen. Så det kommer antagligen, om ni inte skulle inträffa någon överraskning, kommer det bli det. Vårt favoritmotell. Exakt. Det blir nog bra det här. Vi återkommer med en rapport snarast.